Nu introducerar vi Stone Dine, en kulinarisk revolution som ger dig tillgång till den oslagbara smaken av matlagning på sten. Stone Dines hemlighet är dess unika stenbeläggning med banbrytande egenskaper. Slitstark och tålig, den bevarar matens naturliga safter och lyfter fram smakerna. Och det är inte allt. Vanliga stekpannor har en beläggning med kemiska ämnen som inte bara kan påverka smaken utan även frigöra giftiga ämnen. PTFE och PFOA avger ångor som kan leda till andningsproblem eller rent av döden för dina husdjur. Stone Dines stenbeläggning innehåller varken PTFE eller PFOA och låter dig laga näringsrik, välsmakande mat utan tillsatta fetter eller oljor. Det här är nyttig mat. Beställ på www.shopee.se. Skynda och beställ ditt egna Stone Dine-set nu. Testa själv. Anta Stone Dines utmaning och stek ett ägg i din gamla stekpanna hemma utan fett, olja, salt eller peppar. Och stek sedan ett ägg i din nya Stone Dine och smaka sedan äggen. Du kommer älska att laga mat med Stone Dine och hela familjen kommer älska era gourmetmåltider. Ni kommer äta hälsosammare, utan tillsatta fetter eller oljor och utom risk för giftiga kemikalier. Gå in på www.shopee.se och beställ din Stone Dine nu. One of the things I hate most is the cleanup. I think everyone hates that the most. But when you were cleaning the Stone Dine pan, it just wiped straight off with a paper towel. I thought you were burning milk onto a pan. I thought you were mad, but it just came off. I mean, even though the color of it was, you know, looked like it was burning and cooking on like it would on any other normal pan, it just wiped off. Like I really didn't expect that. Have a look at this. It's evenly cooked because of Stone Dine's even heat distribution, and it's healthier because you don't need the butter, fat, grease, or the oil. How does that taste? Oh, it's delicious. It's really full of flavor, very tender, juicy. Honestly, yeah, I'm going to finish it.